Jaha, mina damer och herrar, vi befinner oss på taket på Degerby gränd i Rinkeby, norra Stockholm. Sändarplatsen för Järvasändaren 91,1 MHz närradio. Och ja, så här ser ut på taket här. Vi ska ta en vy över Stockholm. Här har vi antennen förresten. Så här ser den ut. Högst upp en elements dipol vertikalt placerat. Under har vi radiolängdsmottagarantennen. Kring 400 MHz, lite längre bort ser vi. Det är någon, ska säga, 3G-station tror jag. Det måste vara, som sattes upp för ungefär 2 år sedan. Och lite längre bort ser vi den här gasklockan. Någonstans inne i stan på Östermalm. Ja, en liten bit till höger ser vi Kaknäs. Och Blåkulla i Solna. Sen ser man Nackamattan också. Jag vet inte om upplösningen på kameran är så bra så det går att se. Ja, DN-skrapan har vi där borta. Sen har vi radartornet i Bromma där. Den lilla vita kulan där. Till höger måste det vara teletornet i Sätra. Som är ganska högt. Och sen har vi en bit där har vi... Måste vara... Kan det vara vattentornet i Trekvista eller så är det Sätra vattentorn? Undrar det. Oh, det måste nog vara Sätra vattentorn faktiskt, skulle jag tro. Ja, här har vi Vällingby med kranarna där de håller på att bygga som fullt Vällingby centrum. Hässelby centrum med en byggkran. Håller på att bygga överallt. Och sen har vi skorstenarna i Hässelby, värmekraftverk. Ja, idag blåste det en hel del. Det är inte så ganska kallt också. Måste väl vara en 14-15 grader. Ja, nu har vi riktat kameran norrut. Och där har vi vattentornet i Tensta. Där en gång Järvasen var placerad. Åtminstone från 1979 fram till 1993. Innan vi flyttar den. Sen har vi Järvafältet här borta. Massa trevlig skog. Obebyggt än så länge. Hoppas vi det förblir så också. Och sen har vi Husby, Kista. Just det, Kista ja. Och sen har vi Kista Science Tower. Ganska högt. Ganska högt. Om man minns rätt så var det här, så är det här radiomasten högst upp på ungefär 175 meter av antenn. Över markytan. Ja, sen har vi någon på huset bredvid här, Degerby gränd, så är det... Ja, vad kan det vara? Det kan vara någon antenn för... Sådär smal, ja. Var någonstans kring 400-700 MHz måste det vara. Ja, sen har vi huset här nedanför Rinkeby bostäder. Det är det vi kallar det för en gång i tiden. Ja, Degerby gränd ligger precis ovanför den här tvättstugan här i Rinkeby. Som vi har på TV. Det här är inspelat klockan 16.30. Torsdag den 30 juni år 2005, alltså sista torsdagen i juni. Imorgon blir det första juli. Istället för Degerby gränd 2 av Gagarin. Vi gör så här. Just ta en titt på antennen. Ja, så ja. Så säger vi så. Tack och hej.